I skolans matsal äter 460 personer varje dag. En dag kan man välja mellan lasagne, fiskgratäng och pastasallad. Av de som äter i matsalen väljer 60% lasagne och 150 personer väljer fiskgratäng. Hur många personer väljer pastasallad? Till din hjälp har du en miniräknare. Okej? Okay? Så jag ska ge ett förslag till hur du kan lösa uppgiften. Vi ska göra en lista över vilken typ av maträtt man kan få. Okay, så vi har lasagne. Vi har fiskgratäng. Och sen har vi pastasallad, vad det är. Pastasallad. Så de som heter i matsalen den där dagen vi pratar om nu, 60% tog lasagne, 60% av 460 personer. 150 personer väljer fiskgratäng. Så vi ska räkna antalet som tar pastasallad. Så ett förslag är att vi räknar ut antalet av personer som åt lasagne. Eftersom vi vet att det är 60% som har fått lasagne. Så vi kan räkna då 0,6 gånger 460. Så eftersom 60% är 0,6 i decimalform. Så multiplicerar då 0,6 till 460. Det blir då 276 personer. Som åt lasagne. Så 276 personer åt lasagne och 150 åt 150 åt fiskgratäng. Så tillsammans vi får då 426 som åt lasagne och fiskgratäng. Så att eftersom det var 460 personer, då ska vi räkna för pastasallad. Alltså hur många som väljer pastasallad kommer att bli 460 subtrahera 426. Okej. Så den här var för lasagne och fiskgratäng. Så 460, du ska subtrahera 426. Det blir 34 personer som väljer pastasallad. Hur många personer väljer pastasallad? Det är 34 personer som välja pastasallad, okej? Okay? Så du kan presentera ditt arbete på olika sätt, okej? Okay? Lasagne, fiskgratäng och pastasallad. 60% av 460. Vi fick det till 276 personer. 276. 150 var här. Så här har vi 460 minus 426. Vad är det? 426.
minus 426. 34 personer som väljer pastasallad. Så väldigt snabbt har jag nu visat att du kan presentera ditt arbete så här.